trivas för oss i Alvik Basket är ju framförallt att känna sig trygg och känna en gemenskap och glädje. Och därför lägger Alvik Basket stor vikt vid att de aktiva ska våga ta plats på sitt eget sätt. Antingen via varje lags spelarrådsrepresentanter eller i loggböcker där de aktivas tankar och önskemål sedan förs vidare till kansli och styrelse. Det som är roligast att bestämma om är träningarna, vad man ska göra på dem. Det är roligare liksom om barnen också får vara med och bestämma. Då kanske det blir lite roligare saker som de har kommit på själva. För att de vuxna kanske har lite så här gammalare eller äldre saker man håller på med. Det känns bra att vi som barn i den här föreningen också har liksom en röst eller vad man ska säga. Att vi också kan vara med och bestämma istället för att det bara är en massa vuxna. Liksom. Alla ska liksom känna som att de är delaktiga och att man också får bestämma då. Att det inte bara är en person som bestämmer, att alla får vara med. En förening är inte bara sport för oss, utan det ska vara en andra hemmaplan. Här ska man känna sig trygg att kunna komma hit och sätta sig innan och faktiskt plugga lite efter skolan för att sen sätta igång med sin träning. Eller bara komma hit och ta ett glas vatten och sitta och prata med oss. Och varje spelare som slutar för att den inte trivs, det är ett otroligt nederlag för oss. Då har vi totalt misslyckats med hela vårt uppdrag. Och missionen är en trivsel som får alla att växa i Alvik Basket. Man bygger band över åldersgränserna och så finns POA, Prata om allt, en telefon som alla alltid kan ringa till. Det är som ett slags BRIS om man tänker så. Och det innebär att man kan kontakta två vuxna i vår förening Alvik Basket och prata om man kanske inte trivs så bra i sitt lag eller inte har det så bra hemma. Eller så kanske man inte mår så bra i skolan. Så kan man prata om allt med dem. Då vet man att liksom, jag är hörd i min förening. Att de liksom bryr sig. Men jag känner mig väldigt viktig då. Eller ja, betydelsefull liksom.